skål. Varje onsdag morgon får jag köra henne i fotbollet till stan. Hon pratar regler, jag har inte på. Jag har full volym på min bilstation. Och det är sista gången som hon får åka med. Den här bilen är för liten för både henne och mig. För det är när solen gasar och bilen utgås. Här inne luktar som ett avlås. Hon kan ta färsen på sen tillbaka till Geirom ikväll. Jag har röjtsigt och en skyska sätt att fixa en rajse på. Kanske fotbollen redan har stängt, säger hon och kopplar ifrån sin harapparat. Men jag kör in i fotbollens automat och öppnar solluckan och är kvar där i bak. Lägger rit på polletten och sen går jag där. Para ver.